Hallå hörni. Vem är som skriker? Det är Mikael. Kom. Lilla vännen, står du skriker? Lilla vännen. Vi vet inte riktigt vad hon heter än. Men jag säger Greta. Hon ska heta Greta. Och på tal om Greta. Så tänkte jag, alltså jag är lite sur faktiskt. För att sen, alltså jag la ut den där videon när vi hämtade henne. Och då fick jag typ massa så här hat. Och då skriver folk att vi inte tar hand om våra katter. Och att vi inte älskar dem. Att vi inte ens bryr oss om att våra andra två katter har försvunnit. Att vi bara skaffar en ny. Och att vi inte ens har letat och hej och hå. Och jag blir så himla arg. För vad vet ni om vad vi gör om våra, alltså med våra katter och hur vi har det hemma, alltså så. Ja men, Kattus har varit i 2 månader, Sixten i över en vecka. Alltså, vi har letat. Alltså vi har ropat. Varje dag har vi stått och ropat ute på dem. Och vi har gått ut i skogen och letat. Vi har gått runt i området och kollat. Och vi har kollat vid sidan av vägen och se om de ligger påkörda någonstans. Vi har åkt ut och lämnat ut lappar runt i, alltså i allas brevlådor. Så att man kan ju inte komma och säga att vi inte har letat efter våra katter. För det har vi. Och att man säger att vi inte älskar våra katter. Och typ att man skriver sen att ja, katter brukar lämna sitt hem när de inte känner sig älskade. Jag slår van om att vi gullar och leker och umgås med våra katter mer, alltså, mer än vad någon annan någonsin gör med sina katter. Alltså det är våra bebisar. Nu alla håller på att klägga på mig här. Och bara för att vi inte, alltså typ att jag inte har suttit och gråtit i någon film, så betyder det inte att jag inte saknar. Man måste ju inte visa att, alltså, man måste ju inte gråta bara för att folk ska fatta att man saknar sina katter. Någon som skrev så här att ja men ifall era katter försvinner, då ska ni inte släppa ut dem. Fast våra katter är utekatter och de älskar att vara ute. Alltså de springer runt och leker ute på somrarna tillsammans på trädgården och har det jättekul. Och ja men alltså de är ju, vad ska man säga, de är ju utekattas från början. Alltså, Kattus, han var utekatt när vi köpte ju inte honom utan han kom ju till oss. Doris, alltså hon kommer ju från en kull där mamman är en utekatt. Ja, den här lilla Greta som jag kallar henne då. Jag antar det var ju typ så att de också var utekatter där. Och det var alltså i alla annonser när vi har kollat på Blocket så står det att de måste ha ett krav att de ska få kunna gå ut. Så jag tror det var så med den här också, eller den här lilla vännen. Jag tycker det är, alltså, jag tycker det är fel att ha katter inne. Alltså att de inte får gå ut för att de, alltså är katter gjorda för att vara ute? Det var lite olika. De trivdes ju väldigt bra ute. Mm. Ja. Det är ju så. På sommaren var de ute katter, på vintern var de inne katter. Ja. Det var ju så typ. Så fort det blev under 15 grader så låg de och degade inne. Ja, precis. Ja, nej men jag blev faktiskt lite upprörd när folk håller på att bridge här, att vi inte tar hand om våra katter, att vi inte bryr oss om dem och att vi skaffar en ny direkt när de försvinner, hej och hå. Just för att vi brydde oss om den tredje som blev ensam, att ja, vi skaffar en ny. Ja, exakt. För man kan ju inte sitta och vänta på, alltså så här, för länge liksom. För hon, Doris drabbade ju sig, alltså hon var ju ledsen liksom. Då måste man ju hjälpa den som är kvar. Alltså så. Och sen det är inte så att bara för att vi, alltså, gått ut med att de är borta så menas ju inte att de inte får komma tillbaka heller. Så de är jätte, alltså det är självklart att de ska få komma hem om de gör det liksom. Men så som det ser ut nu så lär de inte komma hem. Och då har vi hjälpt Dori som var kvar med att skaffa en kompis. Och de är faktiskt jättebra kompisar redan. Det går faktiskt skitbra, så det är jättekul. Ja, så det är ganska, så, jo men sen så var det någon som skrev typ att ni får väl hålla koll på era katter. Hur lätt är det att hålla koll på utekatter? Som är ute typ det största delen av dygnet. Och de kommer ju typ in och äter för det mesta på sommaren liksom så. Då är det lite svårt att hålla koll på vad de är, alltså. Tänk lite, alltså så. Kasta inte bara ur er massa grejer liksom. Och sen så, det är ju så att vi bor i ett område med rävar och grävlingar. Alltså vi bor mitt ute i skogen, vilket egentligen är en perfekt ställe för att ha katter på.
Men alltså det är typ så att vad jag än gör så ragear folk. Alltså det är ju så. Alltid ska det ju finnas någonting att hata på. Nu är någon som skrev så här: fett dåligt att hämta nya katter hela tiden. Och det verkar som att ni tar hand om den nyaste katten som ni köper. Och vissa katter kan gå och dö om de inte blir riktigt omtagna. Så det är ganska självklart att de har stuckit. Va? Vadå? Vad vet ni? När kaninerna sitter i en väldigt stor hage. Ja. Då rager de för att de måste vara fria. Kaniner vill inte vara i en hage. Och när katter går fria så rager de för att vi inte håller dem instängda i huset. Ja. Jättekonstigt. Alltså, jag blir så himla trött. Kan inte få ge sig någon gång. Vi gullar hur mycket alltså, med våra katter. Mest vi leker runt med dem och allt sånt där. Som jag sa, jag slår vara med att vi gullar mer med våra katter än vad andra någonsin gör med sina. Oj, hjälp, jag trodde den skulle rasa här. Nej, vad ska jag mer säga? Jag tycker det är dålig stil att folk håller på. Nej, men jag kommer faktiskt att blocka alla som skriver vidriga kommentarer. För jag tillåter inte det. Nätet är inte till för att hålla på och ragea på folk och skriva elaka saker. Så att vissa kanske tycker att det är fegt och hej och hå. Men jag ger ingen rätt att håller på att hacka på mitt liv i mina kommentarsfält, alltså så. Ingen rolig video, men den var tvungen att göras. Som sagt, ser jag en hatkommentar, då kommer jag blocka den personen. Alltså, jag skiter i det totalt, alltså verkligen. Jag har kommit till det stadiet att jag verkligen inte bryr mig om personen, alltså så, när den sitter och skriver hat, för då blockar jag den på en gång, alltså så. Jag tycker faktiskt att det är ganska obehagligt att gå in och läsa kommentarsfält, för jag tycker bara att folk är så himla vidriga, alltså. Och skriver vidriga saker. Men ser någon, då blir ni blockade. Helt enkelt. Det var allt jag säger. Jag kan inte komma med mitt outro nu. Bara, jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon, för det här var ingen rolig video. Jag vill inte göra sådana här videos, men... alltså, jag måste nästan ta upp det, för jag blir bara arg. Och vill ge ett uttalande om det. Det var allt jag vill säga. Ni trevliga människor. Far så bra. Alla snälla människor. Bye bye.